Hälsa oss välkomna till en video och i denna video ska vi faktiskt göra squadbuilder på mitt nya lag. Sen ska vi även ta och spela en match i Division Rivals. Så det är väl inte så mycket mer vi ska säga. Vi hoppar rätt in i min squadbuilder där vi har Ariola i målet. Väldigt bra målvakt, spelar 22 matcher med han. Han är 1,95, köpt för 9500 mynt. Även freestyle weak foot. Det är inte något jag direkt bryr mig om. Men är en jättebra målvakt, han är stabil. Kommer nu köpa Ter Stegen här i framtiden. Eller Oblak är tanken. Vi glömmer på vår högerback. Ja, jag blev lite konstig här. Jag blev lite konstig. Det är att vi har en vänsterback på högerbacken istället. Så jag blev, min hjärna kopplade inte det där riktigt. Men vi har vår högerback som är Lukas Digne. Köpt för 62. Inte, alltså ganska stabil. Dock bara spela 4 matcher. Så inte testar han jättemycket. Han har hög medel, 1,78. Hade hellre haft, längden är helt okej på han. Hade hellre haft hög. Och sen freestyle funkar. Han är, alltså försvaret och fysiken är helt okej. Sen hade jag velat ha en snabbare vänsterback. Så ska du köpa Benjamin Mendy, tror jag, från Premier League. Vi får se lite vad som händer där. Han har i alla fall bra spänst, bra uthållighet. Och även bra liksom inlägg, frispass, kortpass, skottkraft, skruv, reaktioner, bollkontroll, ståtackling. Alltså han är helt okej försvaret. Men offensivt sen, ja, lite sådär. Vi går över på vår vänster. Vi går över på vår högra centrala mittback. Vilket är Kimpembe, Presnel Kimpembe. Vilken beast han är. 1,89, hög, bästa fot vänster. Bara spelar 4 matcher. Men han är verkligen bra. Han är värd om 13 250 mynten. Han kanske har gått ner nu. Jag har inte spelat jättemycket de senaste dagarna. Bra pace för en mittback. Bra passning, bra dribblingar. Jättebra försvar, bra fysik. Det är inte så mycket mer begär av en högerback. Eller av en mittback nu i början. Fantastiskt bra. Jag har inte mer att säga. Vi går på andra mittback, vilket är Aymeric Laporte. Köpt 54 000, 6 matcher med han. Medel, ja, hellre att medel hög blir det. 1,89. Ja, han har bra längd, lite seg är han. Bra passningar, bra dribblingar och jättebra försvar och fysik. Det som jag vill dock är att köpa en Lenglet här, tror jag. Kommer sälja nu av han. Jag har även typ 50k i banken. Så jag vill typ sälja av han Laporte och köpa Lenglet. Vi får se lite hur det blir. Och jag såg även Ramos, för er som inte har kollat min senaste video. Gå in och kolla på den, riktigt bra. Vi spelar med Immebostar. Men i alla fall, Laporte funkar nu och han länkar bra i mitt lag. Vi går över på vår vänsterback som är Angelino. Mina ytterbackar är väl det mest budget i detta laget. Angelino 2-2. Väldigt bra för 2-2 helt enkelt. Freesta 4-star, gillar att han har 4-star finter, käkar lite Eltonado och lite andra goa finter. Hög medel, det är väl helt okej, hade jag haft hög på den. 1,75. Det som är det enda egentligen bra med han är hans uthållighet och att han är jättesnabb. Sen har väl helt okej passningar och dribblingar. Inte jättebra defensivt, men en bra mittback, helt en bra vänsterback menar jag. Det är ändå bra. Vi går över på min höger mitt, tror jag det blir nu. Ja, Bernardo Silva. Kanske lite konstigt, ni kanske undrar varför jag har just han. Ja, 87 rate av Bernardo Silva, köpt för 25 000. Det är väl det att, alltså, många kanske tvekar på detta, att han har freestar, weak foot och så. Men jag tycker faktiskt han är nice. Han har inte gjort några mål eller assist än. För jag har bara spelat 4 matcher med de flesta i detta laget. Men han är 1,73, han har hög. Dock så, alltså han har bra skills, han kan hjälpa Tornado, det är mest det fint jag gör. Även lite andra, typ Ronaldo shop och så. Freestar, weak foot, helt okej. Hade hellre haft en 5-star på den. Han känns mycket snabbare, det är väl för att hans acceleration är bättre. Han har helt okej skotten ytter. Hans passningar och dribblingar är magiskt riktigt bra. Och han har jättebra uthållighet. Så att spela han som en cam eller höger mitt, det funkar. Över på vår CDM, eller vad en av våra CDMs, inte i denna. Vi spelar en 4-5-1. Så nu spelar han CM här. Men i in-game spelar han CDM. Eller om det är CM, lite osäker. Han har ändå Bele, ganska standard Premier League-kort. Han inte gör hans wants to watch. Men det finns väl inte så mycket att säga om han. Han är inte jättebra. Han funkar. Inte ser bra defensivt. Så kommer du ta och köpa Sissoko här. Så fort. Jag har ju coins. Vi får se hur det blir med det. Nu går vi sen på vår vänster ytter. Eller vänster mitt. Som är Quincy Promes. Min favoritspelare inom alla tider på FIFA. Kan man nästan ta och säga. Typ han, Witzel, Nedved och Dembo. Typ Promes FIFA 18, FIFA 19. Promes FIFA 18 var min favoritspelare. Även Batshuayi då. FIFA 17 måste det varit Kanté. Vanligt. Och sen FIFA 19 var det nog Nedved eller Ben Yedders Timo de Caesar. Men Quincy Promes, väldigt bra. Ni ser bara att jag bara spelat en match. Men det var att jag hade hans guldkort som jag spelat typ 10 matcher med. Så jag utgår från de statsen, vilket jag hade
10, jag tror det var 10 matcher och typ 7 mål och typ 4 assist. Jag har sålt det kortet, eller jag lämnar in det speciellt för denna. Men Proms, väldigt bra spelare. Han har 4 star, 5 star, riktigt bra, hög medel, 1,74. Han har bara spelat en match nu med hans Wants to Watch-kort. Gjorde det här för ungefär 10k, hade de flesta spelarna i klubben. Och jag ser det som en bra, nice uppgradering ifall han får en inform. För han har även spelat ganska bra för mig i Ajax. Men han är jättebra pace, helt okej skott, helt okej passning, bra dribblingar. Även helt okej uttal, helt bra spänst. Det är väl det. Sen har han alltså ganska bra försvar. Eller alltså, han har ganska bra fysik för en ytter med styrkan och aggressiviteten. Och ganska bra nickprecision. Men jag vet inte så mycket mer att säga om han. Han är bara riktigt nice. Vår andra CDM, fast in-game i hans CMR, är Jorginho Wijnaldum. Hög, hög. Den här mannen är en beast. 8 matcher, 2 mål, 2 assist. Ja, han är riktigt bra där bak. Han är kanske inte den defensivaste, men han jobbar bra, han har bra uttalighet. Han påminner lite om Kanté. Eller, nej, det gör han inte. Han har bra stat. Han har allt över 70 i alla fall. Allt över 73. Bra pace, alltså det bästa med han är väl hans dribblingar. Och sen, han är bra, han är väldigt bra. Skulle faktiskt rekommendera er att köpa han om ni har ett ganska budgetlag. 27 000 mynt. Det är alltid bra spelare. Vi går över på vår striker, eller om det är cam. Vi får se, jag är lite osäker. Det är vår cam som även spelar striker in-game. Som är Malen helt enkelt. Malen. Och den här killen är också en beast. Han har inte gjort många mål och inte många assist. Jo, han har inte gjort de flesta målen och några assist han stått för. För jag gör inte jättemycket mål, men han är riktigt bra. Kanske inte värd 40 000, jag vet inte. Alltså, där släcktes min strullampa. Jag får sätta i laddan till den. Det var Malen. Han har jättebra pace, helt okej skott. Eller det är väl att avsluten är bra och skottkraften. Sen är det inte så jättemycket bättre. Bra dribbling, helt okej passning. Och sen kan han även nicka och det gillar jag. Bra nickposition, helt okej spänst. Det är väl det, han är en ganska komplett striker. Det är väl bäst att han är snabb. Sen som ni kanske listat ut är vår sista striker Memphis Depay. Den här killen är en beast. Han är kanske ner på 9k nu, så jag rekommenderar verkligen att köpa han här. 18 500 mynt. Och han är riktigt bra. Det sämsta är weakfooten, men jag skulle nog säga. Annars jättebra skills, eller han har så bra skills man kan ha. 20 matcher, 18 mål, 7 assist, 1 gult kort. Och vi kollar på statsen. Jättebra pace, bra skott, inte jättebra avslut, men bra skottkraft och så. Har inte satt på en kemisil på den här än. Jag har inte gjort det på mitt lag, för jag har inte vetat om det är lag jag kommer köra med, vilket jag tror jag kommer nu. Även kan han nästan, han kan typ nicka, han har gjort några nickmål. Så han är bra, det här är laget som vi har i allting. Vi har även Hazard, Van Dijk, Benzema. Benedetto kommer ändå ta och sälja. Jag köpte han som investering. 15 000 köpte han för, uppe på 21 000 nu. Även också han en väldigt bra anfallare. Vad heter han? Malen är dock lite värst skulle jag säga. Gelson Martinez och Belotti och lite Einstein och lite goda spelare. Det är så här vi spelar. Kommer visa hur vi spelar in game här. Och taktik har jag inte gjort så mycket med. Jag spelar oftast en 4-4-2. Då spelar jag så här. Och sen ibland kan jag switcha över till en, vi ska se här, till en 4-2-3-1. Lite senare på matchen spelar jag så här. Håller på fortfarande, jag vet inte om jag ska spela Malen eller Depay så där. Och det är mitt lag just nu. Och jag tänker att vi ska hoppa in i en Division Rivals match. Och ja, det är väl det. Vi kör. Vi hoppar in i en Division Rivals match. Det är tisdag när jag spelar in detta. Jag tror den släpps från onsdag. Jag ska säga så att alla har kondition. Ja, alla har 99. Jag fyllde på igår antagligen. Så kör vi. Division 8. Jag började i division 8 för jag spelar jättedåligt mina kvalmatcher. Eller mina 5 första matcher. Så nu ska jag bara kriga mig uppåt till division 6 där jag var förra året. Och det är väl ungefär där jag brukar hamna. Division 6, division 5 ungefär. Vi har ett ganska bra decent Serie A-lag. Och ja, det ser väl helt okej ut. Det bästa han har är väl Cuadrado är fin och även, vad heter han, Milinkovic Savic från Serbien. De är fina ledare. Och vi kör nu. Jag spelar ju väldigt dåligt i matchen mot Immebus. Det är ju 4-0 där och det var det att jag hade precis köpt ett nytt lag. Jag hade inte värmt upp någonting. Och det var inte så. Men ifall vi ser en ny match som vi tar och spelar, så kommentera gärna det. Så får vi se lite hur det blir med det. Jag skulle jättegärna vilja köra en ny collab. Eller kanske till och med en wager. Eller wager tror man säger. Eller något sånt, sånt där. Vi ändrar till defensivt. Så vi har vår 4-3. Nej, vad blir det? 4-4-2 blir det. Ja. Sådär, Depay. Vi kör. Matchen är igång.
Den har Silva på kanten. Spelar på Depay i mitten. Depay hittar Malen. Malen vet inte vem ska sitta. Wijnaldum i mitten. Wijnaldum kommer förbi. Och det är... Ja, vad händer? Oh, straffdomar. Nej. Okej, okay, ändå bra första anfall. Vi har haft lite... Vi ska se även... Ni ska bara få se hur jag spelar. Så ni får njuta av matchen. Det är väl inte så mycket mer. Jag kommer inte sitta och babbla. Men till slut gör jag alltid det ändå. Nu kommer han här. Vi har bra försvar. Silva. Eller bra försvar. Wijnaldum har bollen uppe på anfall. Spelar vi på Ndombele. Det är det att de inte är jättedefensiva de två. Så jag tror jag ska komma köpa en Sissoko. För då blir det riktigt gött. Hitta en passning på Malen. Malen kommer förbi. Malen. Åh, jag skulle skotta. Nej, det blir mål ändå. Okej. Gött, vi har 1-0 efter 13 minuter. Spelar ganska bra nu. Daniel Malen gör mål. Riktigt härligt. Okej, nu ser man typ inte vad det står eftersom jag har manuell fokus på mig. Men det står Simon Gore och två sån här, man har i Hollywood sån här, jag vet inte vad det heter, filmsaker. Eller riktigt nice. I alla fall, nu får vi inte tappa det här, för jag brukar, när jag gör mål brukar jag säga bara, ja, nu vinner vi det här, bla bla bla, så brukar jag inte fokusera. Så vi går upp, vi sätter hög press på Proms. Och Proms vinner. Lägger långbollen på Depay. Depay kommer igenom försvaret. Depay har pacen. Depay kommer igenom. Han skjuter. Och det är till. Vackert skott. Vi har 2-0 efter ytterligare en minut ungefär. Memphis Depay gör den fina målgesten. Jag vet. Jag gillar den på något sätt. Jag tycker den är nice. Det var ganska snyggt avslut om jag ska vara helt ärlig. Så det är alltid gött att få in 2-0. Nu måste vi verkligen hålla fokuset uppe. Där var jag nöjd med pressen. Okej, Malen har bollen. Vi spelar hem den. Spelar på Depay. Hitta Proms. Hitta Ndombele ut på kanten. Dålig bollkontroll där av Ndombele. Slash av mig. Bra försvar där. Kimpembe. Ndombele hittar. Hitta Depay. Depay tar sig igenom. Nej. Okej, vi har bra spel nu. Vi får bara fortsätta hålla uppe det här. Kan vi hoppas på en rage quit tidigt. Okej, Wijnaldum. Jag vill försöka ta med så mycket av den här matchen jag kan. Lite försvar och lite allt sånt möjligt. Okej, Areola har bollen. Bra, inte jättebra försvar där. Vi gör alltså utkasten. Jag blir typ impulsiv, är det vad man säger. Och bara kör ut utkasten för jag vet inte vad jag ska göra. Så jag vill försöka hålla i bollen lite mer. Så det är inte bra. Jag gör många mål på det sättet. Även utsparkar och allt sånt. Hitta en bra passning där ute på Angelino. Spela ut bollen. Adelino tar med sig den, gör lite lakrokettas. Spelar ut på kanten. Proms, ja, snyggt där, tar med sig den. Spelar en otroligt fin passning på Angelino. Angelino med pacen. Okej, jag försökte ta lugnt där, men det gick inte jättebra om jag ska vara helt ärlig. Bernardo Silva vinner tillbaka bollen. Spelar på Bernardo Silva, spelar på Depay. Spelar på, jag vet inte vad jag säger, vi hittar Malen. Som hittar Bernardo Silva där borta. Om den skulle gått igenom hade det varit snyggt. Laporte där i mitt. Adelino kom ut på kanten. Försöker ta åt sig bollen. Han lyckas. Vi spelar bra nu. Spelar på kanten för Proms. Kom igen Proms. Du hinner. Och det är snyggt. Okej. Malen. Och det är så snyggt om Malen. Perfekt tajmad akroketta. Jag vet inte vad jag ska göra. Försöker klacka den. Skulle tagit och börjat avsluta. Jag snart första halvlek, 41 minuter har gått av ordinarie speltid. Lukas Digne pressar högt där. Får inte med oss den. Digne trillar också. Eller han glidtacklar. Nu kommer de på anfall här. Det är inte bra. Balotelli, han har fått ett bra kort. Han spelar i någon annan klubb nu. Vilket är kul att han byter lite klubbar. Eller jag vet inte om det är kul för han. Jag babblar massa skit alltså. Vi får fokusera lite på spelet här. Okej. Vi drar på oss ett gult kort. Det kan inte vara ett rött kort. Va? Du skojar! Okej, förlåt för att jag skrek. Men va? Rött kort med Wijnaldum. Vi behöver han. Han är väldigt bra. Okej, alltså varför drar vi alltid på oss rött kort? Det där ska inte vara rött kort. Jag måste kolla på det sen. Okej, första avblick är över. Rött kort. Jag såg det på domarens så här rörelser. Du skojar! Kan man inte se... Nej, okej. Rött kort med Wijnaldum. Vi kommer inte göra någon byte eller någonting. Men jag tycker nästan det inte... Nej, det ska inte vara rött kort alltså. Det har varit riktigt dåligt spel nu i första halvlek. Andra halvlek menar jag. Lite oklart för jag håller på att babbla dem. Jag babblar för mycket så det är bra Laporte. Ni ser det, han är nice. Men han är lite långsam, det är väl det. Så han har ju bra... Okej, nu tabbar jag mig med han. Men han har ju bra Laporte.
han är stark och stor, eller vad man säger. Så det, han har bra fysik och försvar. Det är väl det jag gillar med. Lukas Digner hittar en fin passning på Malen. Spelar på Dubai. Kör lite väggspel. Malen drar med sig bollen. Skånspelet på kanten på The Proms. Han gör det. Det där måste vara offside. Ja. Okej, vi börjar få lite bättre spel igen. Vi börjar komma in i det. Vi behöver ju det här flowet för att leverera. Florenzi med bollen. Jag avvaktar lite där. Angelino gör det bra. Hittar Malen. Han kommer inte förbi. Det var nära, men det var inte riktigt där. Och de kommer in och de gör mål. Vi har verkligen tappat detta. Jag måste fokusera lite mer. Arturo Vidal som man måste byta in och göra mål. Snyggt var det inte, men det funkade. Det var inte... Nej. Laporte går ut och möter. Försöker ta den. Han lägger inlägg och nu har Balotelli... Okej, det är ju tajt läge. Vi står 2-1. Han ligger på bra nu. Men vi måste ju få en vinst här, känner jag. Okej, det där var tur. Snyggt av Bernardo Silva. Bolltrollan. Och han hittar en så konstigt dålig passning. Men den går fram ändå. Spelar på Depay. Depay, vad ska han göra? Han kör framåt. Framåt. Depay. Domar. Jarro. Okej. Frispark är inte min starka sida, men jag har en liten variant. Det är det att vi lägger den där. Ja, det är bättre än om jag hade gjort en vanlig frispark. Det är min variant, så ifall ni möter mig och jag får en frispark vet ni att jag kommer passa mot honom och försöka skjuta. Det går kanske 2 av 10 gånger och då är det ju nice. Okej, jag skulle inte gjort lacka rockettan. Frispark, nej domaren, det där var inte... Varför skulle det vara frispark? Det var bara en snygg tackling. Ja. Kimpembe, håll djupet. Bra, Angelino, han är stabil på backen. Även i försvaret ibland. Proms, han drar och sliter i tröjan. Spelar in på mitten i en tight passning. Jag ser kanten. Det blev inte på kanten utan till Bernardo Silva som springer och han jagar och han får inte bollen. Bra ändå, Mele. Han lägger en fin passning på Depay. Depay, kom igen nu, du har det här. Spelar på Malen, in i mitten. Han kommer förbi, ja! Ja, vi måste avsluta. Aj! Nej! Vad snyggt det där vart. Okej, jag tror det gick i stolpen om inte ribban. Nej, det måste vara ett stolpen det där. Åh, herregud. Nej. Oj, vilken räddning av Areola. Han är kung. Jag känner att jag skriker väldigt mycket. Men Areola, vilken kung alltså. Bra, nej. Jag drev för mycket med bollen. Försvaret, alltså vi har ju bra försvar. Men han är ju bra. Åh, vad snyggt. Oj, vad snyggt. Nej, Depay kom inte förbi. Vad händer? Nu blir jag lite aggressiv här. Vad händer? Ja, vi fick frispark tror jag. Oh. Nu börjar jag ta det lugnt här. Kom igen, vi får bara hålla det här. Det var slut. Okej. Jag tror det var typ något så här konstigt straff som hade hänt nu. Okej. Memphis Depay, play of the match. Vinaldo blev utvisad. Han borde egentligen fått bättre betyg. Men det var väl att han blev utvisad, vilket han fick mycket sämre betyg. Ja, Depay spelar bra, 1 mål, 1 assist. Malle gjorde även 1 mål. Vi hade bra försvar med Laporte som gjorde det ganska bra försvaret. FC Burrito, vi tar en vinst mot han. Det känns bra, vi har ett paket 2 spelare. Det kan vara nice, det är en sällsynt. Dock, de här med 2 sällsynta spelare är riktigt nice. Det kan vara något bra, jag ska se om jag kan om det är walkout eller inte. Det där är inte en walkout, men det är en border i alla fall. Nej, det var det inte. Jag skojar bara. Det var inte en border. Men jag såg att det inte var walkout, så i alla fall positivt. Vi får Munian. För faktiskt såg ganska beast ut. Han hade bra dribbling och bra pace. Och sen får vi Nagbe. Och med denna fina Nagbe. Darlington Nagbe. Och med de här fina spelare, Darlington Nagbe och vad heter han här? Iker Munian. Hälsar vi. Vi hälsar inte, vi säger hej då. Ha det jättebra. Vi ses i nästa video.